Personer med ADHD kan bli lika bra bilförare som andra. Det här menar Riksförbundet Attention som nu vill utbilda körlärare i hur man utbildar personer med ADHD och liknande funktionsnedsättningar. Det tycker jag är väldigt bra för att det är inte alla som vet mycket om diagnosen. Finns det någonting som du känner att du behöver extra hjälp med där det är viktigt att kunna sånt? Ja, det finns ju att jag behöver extra hjälp med att få det visat för mig hur sakerna ska göras. Mikael är ett par veckor in i sin körkortsutbildning. Han har flera NPF-diagnoser och får extra hjälp av Kristoffer som just nu utbildas till att bli körlärare. Tålamod. Tålamod och du ska vara lugn. Du kan börja lite som en vän och sen så blir du en lärare. Det är lite av min strategi. Skriften Körkortskoll ges ut av Riksförbundet Attention, en intresseorganisation för personer med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar som förkortas NPF, som till exempel ADHD, Tourettes eller autism. Karin Trulsen är ordförande i Attention Örebro och har själv haft körkort i 30 år. Jag har förmåga att hyperfokusera, vilket många som har ADHD har. Det gör att man på många sätt när det är halt eller annat elände ute är oftast en bättre bilförare. Körkortskoll består av information om de vanligaste formerna av NPF, pedagogiska råd om bemötande och anpassad undervisning. Och i Attention hoppas man att det ska leda till att fler med NPF får uppmuntrande bemötande när de bestämmer sig för att påbörja sin körkortsutbildning. Och att fler körskolor ska erbjuda särskilt stöd och anpassad undervisning. Man klarar kanske körningen galant, men sen kan du haka upp sig på teorin. Någonstans så behöver det upplysas överallt i samhället om vad det innebär med NPF. Tord är erfaren körlärare i Örebro och välkomnar också Attentions initiativ. Ja, det finns ett problem. Det tror jag absolut. Och det ena är ju att eleven som kommer till en trafikskola dels kanske inte berättar det. Och om den berättar så kanske man inte vet vad man ska göra heller. Vad är det de behöver veta, tycker du? Ja, hur de ska bemöta än med sådana diagnoser som jag har. Händer det att du blir bemött fel? Ja, men utan att de då märker att de har bemött mig fel.